Är skolan redo för molnet, kallade jag det här spåret. Och jag tänkte ge lite sådär sammanfattande perspektiv. Jag tänkte liksom runda av och knyta ihop säcken och ge en bild av kanske några saker som jag har sett och hört under dagen. Men också saker som jag satt och funderade på igår. Jag undrar om mina talare här på internetdagarna kommer att lyfta de här perspektiven också. Och ifall de gör det så undrar jag vad jag får för svar. Det första som vi lärde oss här idag är att molnet är magiskt. Det är verkligen magiskt. Det finns där ständigt tillgängligt och det finns där som liksom alltid någonting övervakande eller tillgängligt för oss. Men det är samtidigt inte magiskt, för det är bara program och det är skrivet utav människor med ansvar och med kod och sådär. Och sen jag satt där igår och tänkte så här, åh, fasiken, jag har hållit på med det här sedan 2008. Och då kom jag ihåg hur vi diskuterade det här med, inte molntjänster, utan vi pratade om hur man skulle använda datorer i skolan och hur man skulle använda internet. Och då sa man alltid, gratis är gott. Och det var liksom en sanning i alla kretsar när man befann sig med lärare och de jobbade med digitala verktyg. Det var bra, gratis var gott. Det smakade gott, det var enkelt att använda, det var tillgängligt. Och med åren så har det där gratis är gott blivit så mycket mer komplicerat. Och man har lagt till alla de här bekymren med juridik och datamining och integritet. Men från början så var det bara det där som Cecilia pratade om. Att det var bara möjlighet. Och man kunde bara låta en elev starta en blogg. Och det var gratis och det kostade ingenting. Och sådär. Och det var så. Och så var det verkligen. Och det var så härligt för entusiasmen var enorm. Utom hos mig som satt i ett hörn och så tänkte jag så här, det är något som inte stämmer här för det finns inga gratis luncher. Men det där har ni redan hört. Och sen har vi lärt oss att det där med molnet, det är ju inte ett moln utan det är ju information som vi lägger på någon annans dator. På någon annans dator. Jag tänker att för mig är det den största frigörelsen som jag har haft i mitt liv. Det var när jag fick min egen dator. Jag inte behövde längre dela den med min familj, utan det var min dator. Och jag börjar fundera på, vad vet vi om den här någon annan? Vad vet vi om den andra? Och det är det hela det här spåret har handlat om. Att vi vet egentligen ganska lite om det. Och det är därför lagstiftaren vill att man ska ha avtal. Det är därför man ska undersöka säkerheten. Det är därför vi ska ta reda på hur informationen används och den lagras och sådär. Det är för att vi ska ta reda på mer om den där någon annan. Och samtidigt tänker jag tillbaka på det där 2008. Och så alla de som brukar säga till mig, äsch du Kristina, du är bara paranoid. Du vet, de är, du har inget att dölja. Det är väl ingenting att oroa dig över. Vadå? Vad skulle det vara? Lite skolarbete. Hur märkvärdigt är det egentligen? Nej, det kanske inte är så märkvärdigt. Men samtidigt så tänker jag så här. Om man i detalj kan ta reda på vem som söker om vad. Trots att vi tror att vi är anonymiserade. För vi är ju bara ett nummer. Söker vi tillräckligt många gånger så är vi inte längre anonyma. Och då kan man kanske bli lite paranoid och tycka att det är lite jobbigt att de vet precis allt vad jag sökte från det jag började skolan ända tills det jag dör. Jag menar, det är det perspektivet som eleverna faktiskt befinner sig i. Ja, det kanske inte är skolans roll. Det kanske inte är skolans roll att överhuvudtaget ta det ansvaret. Jag vet inte. Jag funderar ofta över det. Och hur jag än formulerar det där. Och jag kan låna citat från skollagen. Och jag kan fundera på liksom, vad är skolans roll? Vad ska de göra då i den här digitala världen? Vad ska vi, vill vi att skolans roll ska vara i en digital vardag? Ja, den ska vara säker. Den ska vara skyddad. Den ska vara under kontroll. Den ska vara lärande. Men vilken är skolans roll i förhållande till någon annans dator? Och det är ändå det som jag har velat lyfta idag. Det är det jag vill att ni ska ta er med härifrån. Det är att fundera på, vilken roll har jag
om jag nu är ansvarig för skolan i förhållande till den där andres dator där information lagras och används och säljs och profileras och kanske gör saker bra. Det kanske gör att vi får reda på ifall jag har cancer eller inte, men det vet vi ju faktiskt inte. Och sen får ni komma ihåg, jag är ju bara lite paranoid. Men om skolans roll är bara det där, det som vi var 2008, gratis är gott, det är fantastiskt, det är bara starta en webbplats. Då handlar kanske skolans roll bara om att göra eleverna till digitala användare. Det vill säga att de ska inte bli mer. De ska lära sig använda de här tjänsterna för att de ska kunna lära sig andra saker. Och det är det centrala. Skolans roll är att förmedla kunskaper. Det är att de ska kunna använda de här tjänsterna på ett schysst sätt. Jag, utifrån mitt perspektiv, där jag jobbar och där jag befinner mig, så vill jag att de ska lära sig mer såklart. Jag vill att man ska ta med sig funderingar på vad innebär det att vara användare. Och kanske man behöver fundera på det här citatet som har snurrat runt på nätet sedan 2011. If you're not paying for it, you're not the customer, you are the product being sold. Och det vet vi ju, för det har vi ju faktiskt lärt oss idag. De har pratat om det här med data. Ni kommer ihåg, jag tycker det var jättespännande, den definitionen som gjordes kring data och metadata. Där data var den information som vi visste att vi lämnade ifrån oss. Det vill säga att vi visste att vi hade tagit den här bilden, att vi hade skrivit det där skolarbetet. Det var data. Men lika viktig som datan är själva datan om datan. Den där datan som vi inte tänker på, som kommer med i apparaten, som någon annan har bestämt är bra att få med. Det vill säga min GPS-lokalisering, var jag befinner mig när jag tog den här bilden, vilken tid. Den informationen går jag också med och den säger också någonting om mig. Och ifall jag bara är en användare, har jag då lärt mig det här? Har jag fått de kunskaperna? Kan jag verkligen ta ställning till det? Behöver jag kanske bara veta någonting om datan? Jag behöver kanske inte förstå det här med datan om datan eller metadatan. Och jag tänker också, jag är väldigt insnöad på det här med rättigheter och så. Då funderar jag på, om man nu är bara en användare och det är det enda man ska bli i förhållande till digitaliseringen i skolan, då måste man också fundera på vilka rättigheter har en användare. I molntjänster, vad får användaren för rättigheter? Har de rätten att bestämma vilken data de ska lämna ifrån sig eller inte? Vilken metadata de ska lämna ifrån sig eller inte? Och vilka skyldigheter har de? För att det är nämligen så att lika viktigt som att vi har rättigheter så är det baksidan av det är fan i mig att vi har skyldigheter också. Och de skyldigheterna och rättigheterna, hur ser de ut om vi bara har ett användarperspektiv på molntjänster och skolans användning av molnet? Men det kanske är så att skolan ska göra eleverna till något mer. De kanske faktiskt ska göra eleverna till konsumenter. Det kanske är det de ska vara på nätet. De här produkterna är ofta kommersiella tjänster som lever på att vi ska köpa någonting. Vanligtvis ska vi inte köpa produkter, vi ska köpa annonser eller utrymme för att synas. Det är ju inte ett ovanligt försäljningsargument. Och ifall eleverna ska bli konsumenter och det är skolans roll att göra dem till digitala konsumenter, då måste de också förstå vad det innebär att vara en konsument på nätet. De måste veta vilka rättigheter som konsumenterna har. För hur ser de ut? Hur ser, vad heter det, ångerveckan ut på internet? Eller i en molntjänst? Har ni funderat över det någon gång? Jag hade aldrig funderat över det. Och jag har sålt varor på internet i många, många herrans år. Men sen plötsligt slog det mig att hemköpslagen gäller ju även på internet. Och sen slog det mig, gäller den även på Facebook? Det vet jag inte. Och vilka rättigheter har jag som konsument? Men vilka är mina skyldigheter då?
Jag skulle vilja hävda att skolan har ett större ansvar än att bara göra våra barn till användare och konsumenter. Jag skulle vilja säga att i skolans uppdrag ligger också att göra dem till medborgare. Jag undrar ofta, och det har jag undrat många, många år, varför pratar vi aldrig om medborgarskapet på nätet? Och vad innebär det egentligen att vara medborgare på nätet? Var är vi det? Och när är vi det? Och ifall vi börjar fundera på det, att vi skulle kunna vara medborgare där. Vill säga internetmedborgare. Eller är vi svenska medborgare på internet? Eller vad kanske inte finns. Då vill jag att det ska finnas. För jag vill att det ska finnas några grundläggande rättigheter för oss som är medborgare. Och jag vill att vi ska fundera på då, vilka är våra grundläggande rättigheter? Vilka är våra friheter? Och ni tänker genast, ja men det är yttrandefrihet, det är mötesfrihet, det är rätten att bilda fackförening. Så tänker ni, eller hur? Men hur ser det ut i en verklighet som är helt kommersialiserad? Och vem är det som säkerställer att vi som medborgare, om vi nu kan vara medborgare på internet, har de rättigheterna? Vem ser till så att faktiskt det finns någonting man kan pröva det mot? Och vilka är våra medborgerliga skyldigheter? När begränsas mina rättigheter utav dina rättigheter? Och jag måste förhålla mig till att jag har skyldigheter för gentemot dig också. Hur ser det ut på nätet? Och hur ser det ut i molntjänster? Och hur förmedlar skolan, som faktiskt har en roll i att skapa och förmedla en grundläggande medborgarkunskap? Vad blir människans värde på i en digital verklighet? Blir det bara ett ekonomiskt värde? Vi blir bara den datan som vi är. Datan är den nya oljan. Det är den som är det rika. Vi får bara riskera vårt oljeläckage. Har vi ett lika värde? Eller har vi olika värde? Och har vi olika värde, vad beror det ett sånt fall på? Har vi människans lika värde i den digitala arenan eller inte? Det jag vet är att skolan ska förmedla kunskaper och värden som är beständiga för den västerländska demokratin, eller det som vi har definierat som demokrati. Jag vet att skolan ska förbereda barnen för en komplex verklighet. Och i min värld så är ju kunskap A och O här. Och det är för mig inte kunskap bara om hur Sverige växte fram, utan det är också kunskap om den digitala verkligheten, hur den fungerar. Jag vill att man ska få med i det här kunskapspaketet, inte bara till de som ska säkerställa att molntjänsterna följer den lagstiftning som finns, utan också den kommande generationen, vad det innebär att vara en säker och medveten användare på nätet, en kunnig och medveten konsument. Och framförallt en medborgare på nätet. Och sen undrar jag en annan sak som slog mig så här. När blir man medborgare på nätet? Är det när man är 18 år? Eller när man får ett Facebook-konto? Eller när skolan säger den här paddan ska du använda och den har ett Apple-ID? Är det då man blir en medborgare på nätet? Eller blir man medborgare på nätet när man får låna mamma och pappas mobiltelefon när man är 2 år gammal? När blir man en medborgare? Och när lär man känna sina rättigheter och vilka skyldigheter som andra har, men också som jag har? När lär vi oss känna våra skyldigheter? När lär vi oss respektera andras rättigheter? Den här dagen, som jag ser det, har bara varit ett litet, litet steg i det arbetet. I det arbetet att göra oss till mer medvetna att vi måste kanske arbeta med att göra barnen i skolan, lärarna, förvaltningen, samhället mer medvetna om
vad det innebär att vara användare, konsument, medborgare på nätet. Syftet har varit att ni ska försöka förstå lite mer av hur molnet fungerar, eller hur molntjänster fungerar. I det arbetet idag har vi tittat på vad som är privat och publikt. Vi har lärt oss att det här med integritet, det är inte enkelt. Det är ett kreativt uttrycksmedel, eller det är en process. Den som förändras hela tiden med oss och den verklighet vi befinner oss i. Det är någonting som vi omdefinierar regelbundet och i hela tiden. Vi har lärt oss mer om data. Vi har lärt oss om att profilering kan vara bra respektive dåligt. Det kan användas för goda saker. Det kan användas för mindre bra saker. Vi har pratat lite om känslig data. Jag har funderat mycket kring, det har jag funderat många gånger kring. Vad är egentligen känslig data och när blir datan känslig? Vi vet att data om din politiska uppfattning, kön, sexuella läggning, det är saker som anses vara känslig data. Men om man sammanfattar andra saker så kanske man kan få fram det. Det här var ju Marcus Bylund inne på. Det vill säga att vi vet inte riktigt hur man korsbefruktar den här datan och då blir mycket data känslig. Och då är frågan, vilket ansvar har vi för de som växer upp och där deras data ständigt finns i omlopp? Vi har pratat om lagstiftningen, vi har pratat väldigt kort om personuppgiftslagen och vi har pratat ganska mycket om dataskyddsförordningen som ska vara enkel, tydlig och klar. Så att alla kan förstå vad man samtycker till. Och man måste aktivt söka ett samtycke för att man ska få använda information i någon annans tjänst. Man har också rätt att bli glömd. Man har rätt att bli bortglömd. Jag tycker det är intressant hur det har tolkats i den verklighet vi befinner oss i. Där man bara tar bort länkarna till den tjänsten. Men det betyder ju bara att någon annan kan plocka fram den någon annan gång. Det här är ju oerhört komplext. Och det handlar om det fundamentala i många av molntjänsternas ekosystem. Nämligen att ta bort data som vi gärna vill spara. Information är guld värd. Vi har pratat om säkerhet och skydd och ni har fått det som vi får på stiftelsen minst en gång i månaden. En liksom en bang, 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 bang. En deckare var det hon sa att det var. Om hot och risker och möjligheter. Och ni skulle fundera över vad kunde ni ställa för krav. Kom ihåg det Ann-Marie sa. Att vi kan faktiskt ställa krav. Och då tänker ni så här, det är jävligt svårt, vi är en liten kommun. Nej, jag är bara en ensam. Men vi kan gå ihop och göra skillnad tillsammans, brukar jag tänka. Men jag är född på 70-talet. Vi har pratat om hot och risker. Och hela den här dagen har handlat mycket om hot och risker. Men baksidan av det, eller andra sidan, är alla möjligheter. För om vi använder hoten och riskerna och gör något av det så är ju möjligheterna där. Och vi har fått en panel som pratade om undervisningen och skolvardagen som krockar med hela den här kravlistan och som också lägger hinder i vägen för hur man ska jobba och vad man ska göra. Hur ska jag inte snubbla på det där och hur ska jag göra så att inte jag låtsas som ingenting eller jag visste inte om det eller nej men de vet nog inte om ifall jag gör så här eller nej men nu gör jag inte det längre för jag får inte men gratis var gott. Vi har pratat om pedagogen som har tagit ett enormt ansvar i arbetet för att göra skolan mer molntjänstintegrerad. För det är den verkligen. Men att det finns mycket kvar. Som Marcus sa, visst skolan är kanske inte redo men de behöver lära sig hantera data och integritetsfrågor. Nu, sista idag, så ska ni få ett möte med världen utanför. Jag har ingen aning om vad den här intervjun ska handla om. Men jag tänker att den kommer att handla om just medborgarskapet på nätet. Och vad det innebär att få vara människa på nätet. Och jag tänker också på det som keynotesen sa i morse. Fast de sa det inte riktigt som Bamse säger det. Men ändå, de sa så här: den som är stark, den ska vara snäll. Det vill säga,
om du nu har en plattform så måste du fundera på vilka värden lägger du in i den plattformen. Ja visst, det är schysst med teknologi och sådär. Och den är kanske, nej den är inte neutral. Det finns värden i den. Och vilka värden vill vi att den teknik och de molntjänster som vi använder i skolan ska ha med sig? För det kommer att påverka. Inte bara er som jobbar i skolan. Det kommer ju att påverka oss allihopa. För de här barnen ska bli de som styr vårt land. Vårt internet. Det är de som är de nya medborgarna på nätet. Och där tänkte jag faktiskt säga tack.